välkomna till den bästa familjen. Idag får jag göra unicorn slime, så häng med på det. Först då behöver man två såna här skopor till den här. Sen behöver man två såna här hela skopor. Sen då ska man röra om i så här många minuter. Så mamma säger det så sen. Mm. Nu är det 84 minuter. Och nu kan jag klia. Det kan vara genomskinligt, men det gör ingenting om man har olika färger på pulvret. Det blir ändå lika snyggt. Och så får man med sig sånt här. Har jag kletat i en minut och nu ska vi vänta så här länge. Det här slimet vilat i 30 minuter och nu kan vi hälla i det lila sanden, eller vad det heter. Man kan ha två hela skopor och så tar man med det här sleven. Då tar man inte mer samma än två. Sen då får man ta sånt här om man vill. Men jag tar lite så att man kan spara också. Man kan lägga i vad som helst, pärlor, vad man vill. Det räcker. Och sen då tar man det här slimet. Allt slime om man kan få upp.
Och nu är slimet färdigt. Jag vill gärna att ni tummar upp den här videon. Hej då!